Jag heter Martin Olsson och är en av arrangörerna från Katrineholms äventyrsklubb. Med mig idag har jag också Emily Johansson och Filip Larsson. Ni får själva gissa vem som är vem här. Vi är det så många arrangörer i äventyrsklubben och vi har idag 4 stycken live-kampanjer som vi har tänkt att presentera. Igenkännande för våra live är oftast delaktighet. Vi vill tillsammans med deltagarna utveckla live-kampanjerna. Ligger överlag över en helg så man inte behöver ta så mycket ledigt och är allmänt bra och roliga att åka på. Första kampanjen att presentera. I skuggan av Pelarberget, en klassisk fantasy live-kampanj. Nybörjartolerans. Vi brukar hålla ungefär 3 stycken live per år. Nu senast i oktober så hade vi strax över 200 deltagare och det ökar. Det ligger på ett område som har bra logistik och ligger strax utanför Katrineholm. De flesta av lagen som vi arrangerar ligger i Katrineholm och omnejd, så det är lätt att ta sig dit. Ja. Härliga live med mycket kärlek mellan många olika raser. Väldigt spännande att åka på. Och överlag så kan man säga att vi förespråkar att kanske inte så mycket att man, om man nu slåss, att man slåss mellan rasarna, utan mer att man slåss för tingen man tror på och så vidare, för att bryta det här klassiska att människor slåss mot svart blod och så vidare. Och det har vi lyckats rätt så bra med. Så det är en bra spelmöjligheter mellan olika raser som man kan utforska den sidan också. Alla igen. Oj, oj, oj. Där hoppar den. Mörkvatten, ja. Det är en av våra andra live-kampanjer. Den utspelar sig på vårt andra live-område som ligger kring en liten sjö utanför Katrineholm. Där anordnar vi fantasy live med 16-årsgräns och medelkrav. Stämningen på Mörkvatten är lite mörkare än vad den är i Pelarbergen. Den är lite roare och man kan göra lite mer grejer där. Vi brukar säga att den är lite inspirerad av John Bauer. Så googlar man på John Bauer så kan man få fram ungefär vilken stämning vi vill ha. Vi brukar hålla ett live per år och ha det på sommaren. Så nästa live är 22 till 25 augusti. Vi arrangerar ju också barnlive. Och då har vi fantasy-tema. Första livet som vi ska ha i år, det är redan fullt. 40 barn, förväntansfulla. Mellan 8 till 12 år. Ja. Barnliven har ju också givetvis massor med SLP. Sådana som ni som sitter här. Vi har haft nästan lika många SLP som barndeltagare. Så engagemanget är stort på båda sidorna så att säga. Jättehärligt att se. En del i våran anda att vi arbetar för att nybörjare och vuxna, erfarna och oerfarna ska kunna mötas och kunna växa in i hobbyn. Så det är vårt bidrag till Live Sverige med nya liveare. Ja, och vi hoppar vidare. Vi har också en post-op live-kampanj, Planeten Terra, även kallad Rex Live. Live som också är lite hårdare, mörkare stämning, 16-årsgräns av dem. Utspelar sig i stora industrilokaler. Nu senast var vi i ett par tusen kvadratmeter stora industrilokaler utanför Flen. Vi hade tänkt att ha ett sånt live i år, men deltagarna och intrigskrivarna tyckte att vi skulle ha till, så vi har det till nästa helg. Och där har vi båda de live har strax över 100 deltagare. Ibland så är vi lite för snälla tycker vi, men vill deltagarna ha ett live så då ger vi dem det. Nästa live efter kommer troligtvis vara sista helgen i januari 2014. Väldigt intrigtäta live, fasta grupperingar som skapar mycket spänningar och mycket spel. Ja. Vill ni veta mera, läsa mer om kampanjerna, så kan ni gå in på live.nu så länkas det ut till de övriga hemsidorna. Vi tackar för oss och hoppas att vi ser något live framöver.